Energy. Hit music only. God morgon, välkommen till Vakna med Energy. Jag, Kjell Sundvall, är hos oss den här morgonen. Filmregissören som ju gett oss odödliga klassiker som Jägarna och naturligtvis Tomten är far till alla barnen. Tomtejävel. Ja, död tomtejävel. Och i den här nya filmen för konnässören, nu avslöjar jag det här, men i slutet, i finalscenerna, inte i Nöd eller lust, där kommer Johan Ulfusson och sätter sig i en bil och så säger han: "Dö för helvete, kärringjävel." Så det liksom går igen, den repliken från Tomten. Cirkeln nu kommer sluten. Alla att veta om det. Ja. Det var meningen att bara konnässörerna skulle upptäcka det där. Men vi håller kvar vid dina gamla filmer bara en liten stund. Hur känns det att vara liksom mannen bakom såna här klassiker? Ja, men det är väl både roligt. Jag konstaterar att jag håller på i 40 år. Det är 1975 flyttade jag från Luleå till Stockholm. Sökte in på DE och kom in, och på den vägen är det. Och sen har det då blivit, vi hade i alla fall tur med vädret och Jägarna och Tomten och Grabben bredvid. Och lite annat som inte har gått lika bra, för att det var ju en karriär som har, allting inte toppen, va? Nej. Utan det är det som är lite skrämmande och jobbigt med mitt jobb, liksom att vara, när det går bra då är det jävligt skönt och det är mysigt, va? Men när det blir smisk och när det går lite sämre, då är det undrar man, ja, men då undrar man, vad fan gjorde man för fel? Vad tänkte jag för fel? Alltså när det inte funkar så bra som men man har hoppats. Men är det viktigt fortfarande alltså vad liksom folk, recensenter och så tycker? Eller är det liksom så bara, fan, jag är nöjd med min film? Nej, men det viktigaste det är att publiken strömmar till i ett lagom stort antal. Det är, jag gör mina filmer är ämnen för en publik. Det är inga tävlingsfilmer för internationella filmfestivaler. Och när man då gör nu en komedi här, en svensk komedi igen, jag förväntar mig smisk och pisk av elaka kritiker, för svensk komedi är ju inte kultur. Det är inte fint. Nej. På det sättet. Va? Så att jag är ganska hårdhudad. Men jag är ganska van vid det där, för att jag nämnde, vi hade Arafat Hume vädret, den här familjen på husvagnssemester. När den kom då 1980, då kom jag ihåg, då fanns det bara två tv-kanaler i Sverige, och Dagens Nyheter recenserade när den skulle gå på kvällen och en torsdag. Och den skrev ner den något så fruktansvärt, de slaktade den. Och så kom Expressen på eftermiddagen och slaktade den lika jäkla mycket. Och jag kommer ihåg, jag satt och blinkade tårar i ögonen när jag läste de där recensionerna. Jag får inte tårar i ögonen när jag läser recensionerna idag. Jag blev lite tjockare i huden. Alltså man skrattade ju, man fick ju men för livet, nästan syrebrist i hjärnan. Men svensk komedi och kritiker, det går liksom inte riktigt ihop. Och som tur är tycker inte publiken och kritiken alltid likadant. Det är jätteskönt. Din nya film, I nöd eller lust, det är lite grann i samma anda som Tomten är far till alla barnen. Definitivt är det det. Det är Monica Rolfner som har skrivit Tomten som har skrivit den här också. Det var jag Börje Hansson som började för ett antal år sedan. Vi ville göra ett dramafilm om ett äktenskap i upplösning. Och vi började spåna och läsa böcker och känner, fy fan vad tungt det här. Det blir, ingen kommer att orka se det här. Så då gick vi till Monica Rolfner och sa, kan inte du sätta skruv på det här? Höja den, alltså verkligen. Och hon hakar på den idén och så sa hon, bara får jag vara elak? Jajamän, du får vara hur elak du vill. Och så sen på den vägen är det. Och då blir det ett jävligt tomten liknande manus. Fast nu är det inte julafton, utan nu är det ett sommarbröllop på ett slott. Bra skådisar. Peter Magnusson, Dan Ekborg, Adam Pålsson från Torka aldrig tårar. Absolut. Och Ellen Bergström. Ja. Henne gillar ju vi. Ja, hon är ju bloggare också. Hon kör ju lite egna filmer på YouTube och på Instagram. Var det så du hittade henne? Nej, det här är nya liksom? Nej, men alltså Ellen tillhör ju en annan generation. Jag hade ingen aning om vem hon var, va? Så att vi provfilmade fram henne. Det var castingmänniskor som letade fram de här, framförallt unga skådespelarna som jag, och blogg och sånt där. Det vet ju inte jag vad det är. Jag ägnar mig inte åt det. Men mina barn, de visste ju direkt vem Ellen var, för att de följer ju henne. Va? Ja. Så att, men de äldre skådespelarna, Dan Ekborg och Katarina Evelöv och så vidare, de plockade jag. Men, tycker Dan Ekborg borde börja blogga? Ja. Men Ulf Lundell har ju ganska nyligen börjat. Han har bara hållit på i ett halvår eller någonting. Så att, men det kan man alltid göra. Ja, okej, jag får gå på kurs någonstans. Ja. Jag tänkte ställa en annan fråga här. Du är ju filosofie hedersdoktor vid Luleå universitet. Ja, hur ofta drar du fram det kortet ur rockärmen? Nu ska du lyssna på mig. Jag är faktiskt... Är du också hedersdoktor? Men hur ofta kan du använda den titeln? Nej, sällan eller aldrig. Fast jag måste ju berätta en rolig anekdot när det gäller det. För att det här är då 2006 eller 2005 eller något sådär. Det hände, så det är 8, 9, 10 år sedan.
Och min pappa levde på den tiden, var ganska senil uppe i Luleå. Men han var ju tandläkare, hade varit i den akademiska världen. Och så hade de ringt från Luleå tekniska universitet, LTU, och sagt att de ville promovera mig till hedersdoktor. Och så ringer jag farsan i Luleå och säger att pappa, nu har de ringt från LTU. Nu, jag ska bli filosofi hedersdoktor. Va? Säger han. Ja, men jag ska bli filosofi hedersdoktor. Vill du komma på promoveringen om en månad? Ja, men nu hade de väl kunnat hitta någon bättre. Det var hans kommentar. Tack pappa. Ja, tack pappa. Ja, just det. Men du, jag undrar, hur kommer det sig att det alltid är så himla bökiga konflikter i dina filmer när du själv är så konflikträdd? Ja, men som yrkesman så gillar jag ju konflikter, va? Och det är det som det drama är. Och gör man då thriller, då blir man skrämd av konflikterna, och gör man komedi, då skrattar man åt eländet eller åt konflikten. Men allting drama handlar om konflikt, från Shakespeare och grekerna och framåt till idag. Så att jag gillar ju konflikter, eller filmer med starka konflikter. Det gör ju det lättare eller intressantare för mig som regissör och instruktör till skådespelarna. Men är det också terapeutiskt för dig personligen? Om du inte gillar att bråka hemma, så tar du ut det där? Kanske lite grann, kanske, ja. Smart. Det ligger ju inte alltid så jäkla nära mig, men alltså Jägarna som jag skrev själv, det låg ju väldigt nära, för det byggde ju på släktingar och historier uppe i Norrbotten som jag hade levt eller levt nära i alla fall. Men Tomten är far till alla barnen, då var det sådär, så att det hade ju Monica Rolfner skrivit, och så det manus hade TV4 sagt nej till, och så hamnade det på mitt bord och så läste jag det. Och då var jag fortfarande gift med mamman till mina barn, och hon hade ju två barn med två karar sedan tidigare. Wow. Så när jag läste det här manus och tänkte, varför fan, det är ju så här vi har det på julafton. Det är mitt liv. Så det träffade mig riktigt rätt då. Ja. Men hade det varit några år tidigare när jag var ungkarl och gick på Café Opera, då hade jag inte hajat det manuset. Nej. Okay. Så att, Men på det temat, jag läste ett jättespännande citat i tidningen alldeles nyligen. Du är ju skild sedan ganska länge från dina barns mamma. Ja. Och så lever du i särbo, om jag har förstått det hela rätt, sen också ganska länge tillbaka. Sen 10 år. Okej, bra. Ja. Hur som helst, du har sagt att man är, jag måste nästan säga, man får inte svika någon ekonomiskt eller sexuellt. Det var de två grejerna som du lyfte. Har jag sagt det? Det här har du sagt. Ja. Det är i det kända husorganet Allas har detta sagt. Hoppsan, ja. Det var väl bra sagt. Det var väl bra sagt. Det var tjusigt, vackert. Ja. Kan bli filmreplik nästan. Men är det de två grejerna som är särskilt viktiga? Stålarna och ligget? Ja, båda två kanske är omvänd ordning. Jag vet inte riktigt. Jag törs inte ställa fler följdfrågor på det. Så att då, om någon har någon så får ni ta den. Du nämnde att du har varit i fjällen. Ja. Och ja, just det. Ja, mycket. Och jag hörde ditt sommarprat, och där berättade du om den här fruktansvärda lavinolyckan som du var med om. Ja. Och du var nära döden. Nej, men absolut. Det var i Riksgränsen 1969. Oh, jävlar! Jag var 16 år, det var påskafton, och vi skulle åka fackelslalom på natten. Så det där var nattlavin, va? Ja. Så jag var ju bland de yngre som hängde mig upp, och det var ju mitt i natten. Och föräldrarna och alla tjusiga, de var lite smokingklädda för att det var påskafton. De stod ju på balkongen och skulle titta när fackeltåget kom ner för fjället där. Så vi åkte upp och så in i förbjudet område, och så började dåna och skaka, och så drogs man ner i lavinen och snön in i munnen, och det bara skruvades åt och sådär. Så att jag berättade om det i sommarprogram. Så jag låg ju då under lavinen i 45 minuter, och jag tror inte det är många procent som överlever det. Så jag var ju medvetslös när de drog fram mig, va? Men jag överlevde. Och så bäckmörker när de letar. Men har det här format dig sen på något sätt? Du åker ju skidor fortfarande. Nej, men jag åkte skidor dagen därpå. Va? Så, det har inte, men så lite skadad blev du ändå. Kanske, men det var ju så där, så att den där lavinen gick. Ingen hade ju räknat hur många som var med där, så i fackeltåg. Så folk låg ju och skrek, och en del var ovanför, en del var under. Så gick min syrra upp och i lavinen och hittade, hon var ju 13 år, och hittade min svarta headskida, stack ner i snön, gick ner till morsan som stod och stötte med sådana metallsonder längre in, och sa att jag hittade Kjells skida där uppe. Så morsan rusade upp, började stöta med sonden, stöter in och hårt gräver, och det sulan på min pjäxa, för jag ligger ju med huvudet rakt ner. Nej, och hon Gud. Säger ju inte att det är min pjäxa heller, utan det är bara en pjäxa. Så då ropar hon, då gräver de fram mig, och då var det jag. Tänk om syran hade tagit skidan och gått ner och sagt till morsan, titta, här är Kjells skida. Det är inte så det här. Men vilken tur alltså du hade. Vilken grej. Men du har inte fått någon så här klaustrofobi eller? Nej, det har jag inte. Nej, det var nog tur att du åkte skidor dagen efter, tror jag. Jag kanske hade druckit en mellanöl också. Va? Du var ju bara 16, det kan inte tänka. Men det var ju påskafton för fan. I Riksgränsen. Kjell, vi har ju våran lilla tombola här. Vi ska köra några jobbiga frågor också. Titti är ansvarig därför. Ja, då snurrar jag igång.
Nej, men nu fångade den ingen. Nu kommer första kulan här. Den är lite så här tekniskt under... Nummer 6. Fråga nummer 6. När blev du riktigt förbannad senast? Ja, fan. Var det? Är du en arg person? Nej, det är jag inte. Men jag är nog, så du var inne på det, tittade, att man är ganska konflikterad eller hemma. Men när det brister, då kanske det brister. Ja, du är en sån som bygger upp. Du bygger upp och sen exploderar du. Sån är Ola också. Ja, det är faktiskt, jag känner igen mig det. Mm. Nej, men jag kan då bli besviken. Jag blir, tycker, orättvist behandlad. Nu så pratade vi kritiker här. Vi är bedömda. Men osar det då lite hemma vid köksbordet när du går igenom? Ja, det kan du nog få göra. Ja, man hade gärna velat höra det. Vi kör några till då. Ja, där kommer nästa. Det rinner ut och jag säger 45 på den. Ja, men nu kommer den här igen. Har du en snorkråke gömma hemma? Vad är det för fråga? Vad fan är det? Det är jag som har skrivit frågan. Ny fråga. Det är Ola som har skrivit den. Ola har den hemma. Jag har ett ställe där jag har dem. Ja, vi kör vidare. Men det är så vidrigt så man kan inte riktigt... Nej, men det... Där. Det var annan gång. 54, vad konstigt, 45, nu blev det 54. Ja, 54, den här passar dig. Vem är världens mest överskattade skådis? Kul. Ja, men herregud. Finns det någon som du inte riktigt begriper dig på? Ja, men det finns väl något pretto någonstans som man inte ser. Gärna någon svensk. Nej, för och efternamn. Ja. Nej, det kan vara någon i Hollywood också. Jag har svårt att namnge det. Inte för att jag är feg, utan bara plocka det. Bara, alltså, det finns ju Demi Moore. Just det, du har ju ditt objekt där. Jag Demi förstår Moore. Inte grejen. Alltså, tycker inte att hon levererar. Och så Jennifer Lopez såklart. Ja, just det. Mm-hmm. Det är två. Men hon är ju sångerska. Säg till om du kommer på någon sen, Kjell. Ja, säg till om du kommer på någon intelligent fråga snart. Ja, exakt. Jag har inget med det här att göra. Nu blev det 55. Fråga nummer 55. Var du populär, snedsträck tuff, när du var tonåring? Ja, jag var ganska rebellisk. Jag vet inte om jag var populär, men jag var upprorsledare i hemma i Luleå. Vi ockuperade hus och gjorde önskade ungdomsgårdar och åkte till Albanien och höll på. Åkte ni till Albanien? Jag åkte till Albanien. Var det drömlandet liksom? Ja, det var det enda befriade området i Europa. Låter lite vänster. Ja, det var mycket, mycket vänster. Men åkte du själv till Albanien hemma? Nej, men jag liftade till Köpenhamn och så var vi en grupp av maoister, unga maoister från Sverige som flög ner till Tirana och så var vi där ett par veckor. Det var ju en ganska traumatisk upplevelse, måste jag ju säga. Har du kvar den lilla röda? Maus lilla röda är kvar i bokhyllan hemma. Det roliga är nu att de som är något yngre och lyssnar på det bara försvann. Vi var en grupp maoister som flög iväg. Ja, men de fanns då. Ska vi hålla på med fler? Eller? För en sista. Då har jag 76an här nu. 76an. Ja. Kissar du i duschen? Det händer, ja. Det händer. Bra, tycker jag. Det är miljövänligt. Jag ska vara ärlig eller inte? Jag ska vara ärlig. Nej, vet du, ibland jag sjunger i duschen ibland också. Ja. Det sägs att man gör en miljöinsats när man kissar i duschen. Jaha. Så är det. Okej. Eller hur, Ola? Det sägs också att det luktar sparris. Ja, just det. Det sägs, va? Min fru säger det. Det sägs så mycket. Fy 17, hörni. I nöd eller lust, premiär imorgon då? Ja, jag ska gå. Du ska gå på den? Ja. Då får den vara bra. Varför ska man gå och se den? Därför att det är en ganska rolig film. Man får garva ganska mycket. Och så gör det ju ont ibland när skratten fastnar i halsen också. Ja. Det där tycker jag är bra komedi som är både svart och jävligt roligt. Alltså. Mm. Det är Monica Rolfsson. Det är tomten fast på Sommar och slott. Så. Ja, ja. Just det, det är ett tredagars bröllop. Ja, det är det. Som går åt helvete. Med buller och barn. Tack så mycket, Kjell. Kul att ha dig här. Du får en applåd av oss. Tack. Energy. Hits music only.